Tjena på, välkommen. välkomna ska ni vara till en helt ny Youtube video! Okej, okay, just nu så är vi live på Twitch, okej? Okay? När ni ser den här Youtube videon så är vi fortfarande live förmodligen, så kom in och streama, live finns i beskrivningen igen, Ramiboyplace heter jag på Twitch, glöm inte att följa mig på Twitch, okej? Okay? Det är helt gratis, helt gratis! Så gå in och följ mig på Twitch, i alla fall, vi har Weekly Growers idag, Boys girls, Det betyder att vi är live, okej? Okay? Och vi brukar alltid streama Weekly Growers, så vi kommer börja med mitt konto, jag slutar slutade Guld 2 Innan vi snackar om det, låt mig, jag ska, jag ska presentera er till några gäster Okay. Det är mina vänner, mina enda vänner och det är min chatt, alright? Kör till chatten, alla, alla som kommer in tidigt i streamen, chattar alla som är inne, de skriver hej till er i Youtube, okej? Okay? Så Youtube, ha respekt, alright? Och kom in i streamen och säg hej tillbaks, okej? Okay? Så kom in i streamen ni som kollar på Youtube-videon kom in, okej? Okay? Och säg hej. Så, hade jag uppskattat det? Alright? right var i place på Twitch, helt gratis att följa, helt gratis att titta, i alla fall. Låt mig gå tillbaks till skärmen här och snacka lite om Wikileaks och ta emot Wikileaks rewards och vi har ligan till the season. Så, i WikiLeague, League, jag spelade legit alla mina matcher på söndagen. Jag spelade inte alla, jag spelade 23 matcher, vi slutade 17... Vad blir det? 17-6. Så, det är den. I alla fall, uh, jag har faktiskt ingen aning vad jag får i rank här. Får jag, får jag rank 3 åtminstone? Är det här rank 3? Okej, okay, vet du vad? Vi får mega paket. det är bra för så här fodders För vi behöver vi ska ju skaffa Awar uh, till min klubb också, så... Det kan liksom vara nice, okej? Okay? Det är fortfarande Road to glory, fortfarande 0 pengar spendera på det här kontot. Och, uh, vi ska, jag ska visa er laget som vi spelar med. Uh, vi stannar guld 2, jag kunde spelat mer om jag ville, men jag, hade, jag pallade liksom inte, jag slutar alltid guld 2 som ni vet. I alla fall, nu kör vi då and girls jag har redan en röd Neymar, okej? Okay? Jag har redan packat en röd Neymar i år, alright? Det här är laget som jag tänkte spela med i weekly den här veckan, så Hej! Om vi får en till röd Neymar, det där hade varit det sjukaste jag någonsin har varit med om. Men du, vad är chansen att vi får en röd Neymar? Jävligt liten. Så, <laughs> om vi får Marquinhos hade jag varit nöjd, eller om vi får Di Maria eller Navas. För jag behöver högst, högt, högt ratade fodders, Så, om jag får Di Maria, Navas, Mbappé, eller typ uh, Neymar så hade jag varit jävligt nöjd. Så, kom igen nu boys girls, vi kommer aldrig få en öppna du 3, Jag är på, jag är på att öppna. kör vi! Neymar Maricito! Orsic, Eller André, hmm. Okej, okay. Orsic som Super Sub, eller André för SPC Awar. Jag tror att jag väljer André här chatten, för att jag behöver fadders, jag har legit inga faders klubben. Eh, och Orsic, jag har redan Neres, jag har redan Douglas Costa jag har massa, massa massa Super Sub. Så jag tror jag kommer gå för André, Mr. Warrior, så det är det jag tror chatten. André, låt oss ta honom. Okej, okay, för... Välj liksom så betyget, kom igen! Mbappé? Tror du vi får Mbappé? Navas och Marki. Oh, den är svår! Jo, <laughs> jag vet inte vad jag ska ta, ah oh, shit! Väljer jag fadder eller väljer jag den jag vill ha i mitt lag? Chattar jag tror jag måste välja den jag ska ha i mitt lag. Ah, vet du vad, jag är nöjd! Ah, oh, det kunde varit Neymar här, tänk, tänk, såhär Brasilien, fast istället för Marquinhos, PSG... Nej, man liksom. Men ej vi tar den okej? Okay? Vi tar den Vi tar, vi tar Marquinhos va, förlaget? Ja ah, jag ska ha den i min klubb Så Ska vi ta Marquinhos då chatten? Marquinhos? Alla skriver Marquinhos, Marquinhos, av, ah, förlaget, okej okay. Låt oss ta honom Jag önskar att jag fick Navas istället för André, men ej Vet du vad, vi klagar inte, Marquinhos från... Från guld, vad är det? Guld 2? Det är ändå helt okej okay. Vi klagar inte, right? Han kommer rakt in i mitt lag som jag vill testa den här veckan Okej, okay, det här är bara ett testlag, ett roligt lag att testa liksom I Wikileague in game för er som säger Nej, men jag spelar som vänsterback Jag byter ju såklart in game, eh, så, han spelar, så spelar han mittback liksom Bara för att jag ska få Courtois i startelvan Så låt mig öppna lite mer packs och se vad vi kan få Team of the seas, jag glömde starta inspelning, ja, är det här? Jag glömde starta inspelning, va? Vänta! <laughs> va? Är inte det här, är inte det här La Liga? Yo! Är det La Liga eller Ligan? Dude, jag vet inte fan. Espanjol Eller vad är det där för lag? Vänta, Espanyol spelar ju för fan i... De spelar inte sin fucking La Liga. Brö. nej, Okej man. Är ni redo för guld rewards. Låt oss se skillnaden här. Om vi kan få ner lite. Jag tror det här kan vara Neymar. 100%. Oh my god. Ey, det här är från... Ey, vänta! Bamba! Yo! Och Marquinhos från gul 3 Yo! Och ska kusin också! Damn! W, vem, vem, vem vill ha? Vem vill ha? Vem vill ha här? Så han, han tog Bamba chatten, låt oss se andra picket då. Kom in igen jag. vad fick du? Jag fick Marquinhos, jag fick Marquinhos som bäst. Och den andra fick jag andra, tror jag. Okej. Okay. Neymar Mbappé! Vet du vad, det här är ändå bra alltså Det här är helt okej så vi tar det. Hur mycket går Bamba för? Bamba går för 600k! Oh shit! Ey, det där är fan jävligt mycket coins. Så det här från gul 3 alltså, det är ändå fan godkänt alltså Jag hade inte tackat nej till det där. Bamba. Så! Ett till gul 3 konto. Jag vill se Neymar. Please, alla vill ha Neymar. Eller Benieda.

han kanske vill spara sina packs, det här är walkout dock. Bratti. Oh självklart är. självklart. Ey, vänta, jag hade på hans ljud, jag vet inte om ni hörde honom eller inte. Jag hoppas inte ni hörde musiken. Oh my god. Jag kom på den nu. Okej, okay, nummer två, två, två. Kom igen, det här är walkout. Back to back, walkout. Kolla, det här är back to back walkout, annars kommer jag avbryta packet. TOTS! Är det han hög i mitten igen? ey Du får bra, Team of the Season är Team of the Season, vi tar den. Bang! Team of the Season! Vänster bak, jag pratade i telefon, vem är det här? Alright, det var gött, det var någon jävla Va Wagner. Alright man, whatever. Okej, okay. det här är garanterad Team of the Season ligger in pack. jag ska vi köra ett skip pack? Nej, nej, nej. Jag vet skippa när vi får Neymar. Så vi pausar musiken till och med, så seriöst är det att vi kommer få Neymar. Han, han har redan honom i röd. Oh my god, han har honom redan i röd. God damn. Den här killen har röd sancho. Okej, okay, det betyder att hans röd, röda pärlklack är redan riggad. För under Bundesliga, jag såg inte någon röd Sancho någonsin. Så, vem får Neymar? Eyay. Två brassar, ingen Neymar. <laughs> ah, shit. Uh, jag hade tagit pake, Paketa, paketa Tror jag. För han ser, han ser jävligt bra ut i game alltså Han ser jävligt snygg ut också. Jo uh, <clears throat> Jo Ska jag bara, okej. Okay? No okej, okay, vi går vidare. Eyay! Oh, ah, oh, oh my god, mina ögon! Yo! Yo! Vad såg jag det där? Vad, Vad såg jag precis? Usch! Jo. Så, Youtube, eh, tanken så här jag, jag ska visa mitt lag som jag ska tänka mig, eller som jag tänkt till Weekend League som jag ska ha denna veckan um, Okej, okay. vi återkommer när jag kommer till Impult igen, för jag bestämde sig för att kicka ut mig. Yes. Alright, nu är vi inne på, in, in, in på ultimate i alla fall, okej? Okay? Låt oss se det här, med musiken. Så, denna Weekly League boy and girls är tanken att jag ska spela så här, okej? Okay? Um, förra Weekly League så spelade jag med Luke Shaw som mittback, ja, med Capita, vi skaffade Capita på min uh, Gander To Glory. Jag vet, jag har inte lagt upp en Gander To Glory på Youtube på 100 år, men lyssna här. Jag har inte, vem fan vill se en 10-20 minuters video där jag sitter och gör, kap gör kapita för ingenting. Asså alltså, legit ingen. Och jag vet inte sitta och göra videos där jag gör typ ett icon pack och sen sitta där och inte göra ett skit resten av minutrarna. Förstår ni vad jag menar? Så därför har jag bara på senaste, bara lagt in mina packs i andra sorts videos liksom. Men jag hoppas det är lugnt för er så uh, Guns the glory. Jag vet inte om jag kommer lägga upp mer avsnitt, vi får se. Förmodligen inte, men Så här har vi kommit, så här, så här långt har vi kommit hittills. Uh, Grejen är här, med detta laget, eh, jag har 2,3 miljoner coins över eh, Jag vill köpa Beckham för att köra honom som centimeter, är min favoritspelare Det här, kolla! Jag har märkt det, i år, chatten, i år och alla år så här. Enda sättet att ta kul på FIFA är om ni spelar med spelare ni gillar verkligheten Så det är därför jag har Messi, därför jag har Beckham, det är därför jag har Neymar, Suarez Förstår ni vad jag menar? Så Det är det här jag rekommenderar, så i, i League den här helgen så kommer vi faktiskt att spela Eh, okej, okay, det gick inte att gå in på väldigt taktik eftersom vi har en eh, koncept. Men om jag byter formation här och vi er, så kommer vi faktiskt spela 4-1, 2-1-2 in game som vanligt. Eh, jag kommer testa... Br inte br Bruno bänkas. Ja, varför bänkar det Bruno? Lyssna. Man kan bänka Bruno, okej? Okay? Jag behöver inte spela med, sa med samma lag varje jävla vecka. Okej, okay, låt mig testa nyt något nytt. Så, Det nya som vi ska testa är faktiskt Marquinhos med Kim som som backar Och så ska vi testa eh, Awar, jag har precis skaffat Awar. Uh, oh, okay. den ser jävligt nice ut så Det är det som är tanken, Bruno får sitta på bänken en liten stund Alright, för att uh, jag vill ju liksom testa lite olika spelare, okej okay? låt oss testa uh, Men uh, så så ser det annars ut, alltså, jag är jävligt nöjd med det här laget uh, Vi ska se hur bra Beckham är som centermittfältare Det enda defensiva mittfältaren blir ju Essien egentligen här i detta laget och han har medium, medium, han har inte ens... Nej han är hög, hög till och med, hög, hög så varför sänker jag mediumen nu? Nej, han har hög hög så det blir oftast, oftast att han kommer upp ibland så mitt mittfält kommer knappt kunna försvara så det, som var, det kommer vara ett litet problem, men vi får se vad vi gör med det. Om det blir för stort problem så kommer jag gå tillbaka till Capita, eh, eller Capita, till eh, och köpa Ramos Team of Year som mittback där och skaffa eh, typ en annan vänsterback eller typ en som mittback eh, Om det går till helvete, men det kommer bli jävligt, jävligt kul liksom att testa det här laget eh, denna helgen så... Ey, ni som kollar på YouTube-videon, kommentera också kommentarserna vad ni fick i era rewards, det hade varit jävligt nice faktiskt Okej okay. Den här killen har garanterat legat under Totspacks Det är walkout, det är en team of the season Det är Brasilien Det är Cam the Bra Vad står det? Vad fan står det? Kolla på... ja yo, ja yo, yo, yo! Jag tror han promotar sig själv! Kolla i en GP freeze på Youtube Alright, han gör promotion till sig själv! Smart kille, men gå inte in och följ honom <laughs> God damn, man! Okej, okay, det här är ett MLS pack, kan vi få Nani? Nani går för typ för 600k jag tror han går för 600k Den är Warriors, du ska ingenstans Warriors Du ska ingenstans <laughs> Vi ska vara oh, Sussie, hans... Ah, oh, Ni ska inte vara Sussie, Aubameyang stream. ah Hänna Jag ska okay. möta myang På Fifa chatten Okej, när han streamar När han streamar Fifa nästa gång, så ni vet Så följ med på Twitch för att inte missa den matchen Right? Bra No cap, no cap, Det it, no cap Gå in på min instagram story, okej? Okay? Ni no ska so kolla på den här Youtube videon okej? Okay? Om ni vill se en grej, right? Vet ni vad ni kan göra då? Kolla på det här, Youtube. Youtube, gå in på min Instagram, som heter så såhär, right Och kolla det här, det här, right? Ser ni detta? G gå in här och tryck på den här händelsen. Ni kommer inte höra ljudet. Men, han har lovat mig att vi ska ta en match, så, så ni vet om det, right Han har lovat mig att vi ska ta en match, så gå in och kolla på det. Och när ni är ändå är inne, Yo, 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 what the fuck är det jag säger? Gå in och följ mig på Instagram Alright, place på Instagram all right, gå in och följ mig Jag har tappat följare eftersom att jag lallar lite med United-fans så so, Om ni vill mean, gå in och följa mig så hade jag blivit glad I alla fall, tack så so jättemycket för att ni kollade på den här videon, ni får ta hand om er, vi ses i nästa video all right? Peace, följ mig Twitch, ha det!